Hej alla glada kunder! Sommaren är på intågande och vi har kampanjpriser på hela våra poolpaket. 15% det får du på hela paketet om du köper dem av oss. Du kan köpa fina överdrag, poolstommar, värmepumpar och cirkulationspumpar. Kom in till oss på poolbyggarna Mätarvägen 5 i Kungsängen eller ring oss på 08 581 666 33. Ha en bra sommar! Hej och välkommen till Wåhlstedt Mobilservice. Vi reparerar din mobiltelefon, surfplatta och dator. Wåhlstedt Mobilservice eftersträvar hög kvalitet och nöjda kunder. Du hittar Wåhlstedt Mobilservice på Stockholmsvägen 20 i gamla Wåhlstedt. Välkommen! Du, ska du verkligen använda penseln till det där? Jag tror inte det funkar så bra. Har du kört med fasadtätt på den här? Den känns ju lite muggig. Ja. Alltså inte för att jag vill vara sån, men alla kan ju inte vara experter. Undvik drama. Fråga Colorama. Hos oss hittar du allt du behöver för att lyckas. De goda råden får du på köpet. Välkommen till Colorama. Nu finns Bromma skog och trädgård i Bålsta. Bromma skog och trädgård är återförsäljare utav flera stora märken såsom Husqvarna, Stihl, Stiga samt Aspen. Vi har ett stort sortiment av tillbehör till trädgårdsmaskiner. Bromma skog och trädgård finns i före detta Jockes verkstadslokal, Vikingavägen 2 i Dragos industriområde. Vi utför service och reparationer. Våra öppettider är måndag till fredag 7-16. Kom till Bromma skog och trädgård, prata trädgårdsmaskiner med oss. Välkommen in till Lyssna Njut Euronics. Vi finns på Stockholmsvägen 125 i Bålsta. Mycket välkomna. Hej! Ett nytt fotografi till körkortet eller visum. Hör gärna av dig till mig, fotograf Tore Dahlström, så hjälper jag till med det. Vi gör även hemfotografering. Vi fotograferar bröllop, porträtt, barnfoto, film och foto till webben. Ring gärna 070 571 7000. Eller mail tore@tore.se. Välkommen! Hej och välkommen till Tore TV:s sommarprogram. Det finns mycket att göra i vår kommun under sommaren. Nu är det sommar och tid för lov och ledigheter. Vill du veta vad du kan hitta på ditt sommarlov så tycker jag att du ska gå in på habo.se/lov. För där kan du läsa om till exempel min sommarläsning. Om du vill vara med i min sommarläsning så kommer du till biblioteket och hämtar en liten lapp. Och sen väljer du tre riktigt bra böcker, eller dåliga i och för sig, och lägger dig på något mysigt ställe under ett träd eller i en hängmatta och läser de här tre böckerna. Och sen skriver du och ritar någonting om böckerna och lämnar in till oss. Då får du vara med på vår roliga bokfest som vi har i slutet av sommaren. Där det blir lekar och pyssel och överraskningar. Du kan också vara med på sommarlovslive på Bibblan den 13 augusti. Då du tillsammans med liveverkstan får kliva in i en magisk värld. Ute i Skokloster så kommer Slottsgården ha öppet på tisdagskvällar. Så där kan du hänga och spela spel och fotboll och brännboll beroende på vädret. Och K5 flyttar till Kalmarsandsbadet. Så där hittar du dem. Här i den här fina kommunparken så kommer det hända någonting väldigt spännande hela juli. Eller hur, Gitte? 22 juli till 16 augusti kommer vi ha aktiviteter här i kommunparken nedanför kommunhuset. Jag kallar det för Sommar i centrum. Vi erbjuder varje dag aktiviteter som pyssel, tält, trampcyklar för de mindre och mycket annat. Men det kommer också boostas på med lite andra grejer som Johan Welton, cirkusestradör som ni bara måste komma och kika på den 23 juli. Den 5 augusti så har vi Gåspennan som kommer och sjunger tillsammans med barn och deras familjer.
och mycket annat som är spännande på programmet. Så håll utkik för Sommar i centrum-programmet. Hela Sommar i centrum avslutas den 16 augusti. Och på lördagen den 17 augusti så har vi Håbo festdag som ju firar 20-årsjubileum. Så att det blir en fullspäckad sommar från nu till 17 augusti. Hej Patrik, vi är nu i Kalmartransbadet här nu. Vad gör ni här nu? Ja, just nu spelar vi volleyboll. Men förutom det, vi håller koll på kiosken, håller försäljning. Lånar ut rockringar, stolar. Håller ordning på bryggor och lite sådana grejer. Vad har ni för öppettider här på kiosken nu? Vardagar har vi öppet 11 till 18. Helger har vi öppet 10 till 15. Okej. Min helger menas då lördag och söndag. Okej, tack så mycket. Bra, tack. Under augusti avslutar vi sommarens lovprogram med Håbo stadsfest. Vi firar 20 år i år. Det är ett fantastiskt spännande program där föreningsliv, artister, företagare samverkar. Kom till stan och fira Håbo kommun tillsammans med oss. Vårt kommunalråd Lotta Gran Älg, hon gör en liten summering på året som har gått. Lotta, hur har det här året varit egentligen? En liten summering av det. Alltså det har varit bra. Vi inledde året med två nya nämnder, kultur- och fritidsnämnden och tekniska nämnden som tidigare var utskott under kommunstyrelsen. Alla nämnder jobbar idogt med sina budgetar för att hålla pengarna i balans. Det är väldigt viktigt. Vi får alla höra signaler om att kommunerna kommer att stå inför stora utmaningar, så även Håbo. Om vi gör imorgon som vi gjorde igår så kommer Håbo att ha röda resultat om några år. Och det, så får vi inte ha det. Därför är det extra viktigt att ha rätt kompetens när man rekryterar. För att rätt människor ska göra rätt saker. Lärare ska vara lärare. Barnskötare ska vara barnskötare. Och sjuksköterskor ska vara just sjuksköterskor. Men vårdbiträden vara vårdbiträden. Så att vi har rätt balans på saker och ting. Vi kommer ju också att... Vi måste ju därför också våga utmana oss själva. Och titta på alla parametrar. Hur kan vi göra annorlunda och mer bättre imorgon för att faktiskt ta Håbo kommun in i 2020-talet. Och det som sagt var, det pågår ett idogt, väldigt intensivt arbete i kommunhuset varje dag. Det är inte sånt som alla invånare, medborgare möter på, men det kommer att ge resultat över tid. Och inom en ganska snar framtid, även 2019, så tror jag vi kommer att kunna landa i några bra beslut som kommer att redovisa hur vi har tagit ekonomiska konsekvenser och verkligen gjort bra utredningar för att ta beslut och inte hamna i, jaha, händer det här? Utan ta oss faktiskt framåt medvetet och med ett ekonomiskt ansvarsfullt tänk. Med det så skulle jag också vilja passa på att önska alla Håbos invånare en riktigt god sommar. Och ägna några extra tankar till alla de som faktiskt jobbar och ser till att vår vardag funkar när vi andra har semester. Ni på räddningstjänsten, ni inom sjukvården, ni inom äldreomsorgen som tar hand om det våra. Er önskar jag en riktigt god sommar och hoppas att vi får lite fint väder och värme som vi faktiskt har haft i några dagar nu. Trevlig sommar. Tack. Tack så mycket. Landshövdingen här i Uppsala län, Göran Enander, och vår kommundirektör Tobias Arvidsson har gett sig ut på cykel här i Håbo kommun.
Ni är ute på cykeltur här i Håbo kommun, Tobias och Göran, vår landshövding. Vad är det? Det helt enkelt handlar ju om för Görans del tror jag, att lära känna hela regionen och alla kommuner. Och så få se en bild av hur det ser ut och vilka som verkar. Och för egen del så handlar det om egentligen samma sak också. Komma ut utanför kommunhuset och se verkligheten och träffa trevliga människor och höra lite både utmaningar men möjligheter. Göran, hur har det gått? Det har gått väldigt bra. Bra väder, lite motvind, men vi har sett en hel del faktiskt redan på ett par timmar. Det har varit väldigt bra. Hur känns det att cykla här i Håbo kommun då? Ja, det känns väldigt bra. Finessen med de här cykelturerna är att man kommer utanför tätorten. Vi börjar i tätorten och sen kommer ut. Här är ju väldigt levande landsbygd, ser man ju direkt. Mm. Till skillnad från en del andra delar i länet. Så att, ja, man märkte knappt när man kom ur Håbo, noterade jag. För det går stegvis och kommer man i ett lite glesare bebyggelse. Mm. Men ändå väldigt levande. Du brukar ut och cykla annars? Ja, det är min tredje cykeltur nu. Så att genom den här tredje så har jag cyklat igenom alla länets kommuner. Tobias, du körde på mountainbikecykel. Det såg lite sportigt ut. Jaha, ja det är ett intresse som jag har. Och jag cyklar gärna bredvid vägen, höll jag på att säga. På stigar och leder och sånt. Och det är ju en motionsform som har kommit ganska starkt på slutet. Så att det är en... Det är mitt sätt att röra på mig faktiskt. Så det är därför. Så nu, just nu cyklar jag Upplandsleden. Som är ju ett av våra kanske viktigaste stråk ur besöksnäring och vandring. Så att det är jätteroligt. Jag hoppas att få ut fler och cykla den leden, för det är fantastiskt vackert. Nu är vi i Brunsta. Vad behöver bara väg hem sen? Nu ska vi se om Göran har bättre koll på. Men vi ska cykla upp mot Varpsund. Och sen över Varpsund och sen vidare mot Häggeby. Och vi ska förbi Rölunda heter de. Gården, och sen så ska vi upp i Häggeby vidare genom Skokloster och så avslutar vi på Skokloster slott eller värdshus. Det här känns bra nu. Absolut, och det är ett bra program också med rätt många delar. För min ambition är ju både natur och kultur, besöksnäring och landsbygdsföretagande. Så jag får dos av allt under dagen här. Och det känns också väldigt roligt att vi är ute och tillsammans så här, både regionen och vi från kommunen. Som jag sa, komma utanför kommunhuset är viktigt att uppleva och känna verkligheten. Ibland kan stora frågor bli små om man väl kommer ut och ser dem på plats och vice versa. Så att det är enormt värdefullt. Okay. Ja, så löser vi ett och annat problem också. Det gör man ju så här. Det är min erfarenhet. Och det har man nytta av senare i relationer mellan länsstyrelsen och kommunen, att man har känt varandra väl och man lär känna varandra när man är ute i fysisk ansträngning. Mm. Och bara för att bilägga den, vi har en fantastiskt bra dialog mellan länsstyrelsen och kommunen och regionen i den här regionen. Jag tror att vi sticker ut skallen lite grann, men jag skulle vilja säga att det är unikt. Jag har varit på fler ställen och jobbat i andra kommuner och det är inte alls i den här formen och det här konstruktiva sättet som vi har i Region Uppsala. Så att vi är väldigt tacksamma för det. Delar den bedömningen. Ja. Jag har ju varit på andra delar också. Det är mycket mer konfliktorienterat. Här är vi samverkansorienterade. Mm. Och det tror jag är viktigt för länet och länets kommuner. Mm. Okej, tack ska du ha. Tackar. En liten sommarhälsning från Josés ateljé. Hej från Josés ateljé. Där ska vi visa hur det går till att göra lite guldringar. Och nu ska vi stämpla ringarna. Det blir JEM som står för José Martin. Uppsala län. Det är långt emellan här. Och så står det årtalet. Och sen ska vi sätta dit 18 karat. Det var redan det här är det.
Säg det igen. Det här är det årets stämplar. Och nu rundar han till den. Här har vi den färdiga ringen som Jose har tillverkat. Och vi har infattat då en liten briljant i den. Och så får vi önska alla en trevlig sommar. Hej då! Den 1 juli, ja, då träder en ny lag i kraft angående tobaks- och cigarettrökning. Hej alla Håbobor, jag heter Charlotta och arbetar som folkhälsosamordnare här i Håbo kommun. Jag vill informera om en ny lag som kommer att träda i kraft från 1 juli i år. Det är en ny tobakslag som träder i kraft och kommer att gälla över hela Sverige. Och den här nya lagen, den innebär bland annat att det råder rökfrihet på utomhusserveringar, på entréer, allmänna lekplatser, parkeringsplatser, buss- och tågstationer med mera. Det här rökförbudet och lagen, den omfattar också flera olika produkter. Utöver tobak så blir det även förbjudet att använda e-cigaretter, röka örtprodukter och använda produkter som till användningssätter motsvarar rökning, exempelvis vattenpipa. Så alla de här olika produkterna omfattar förbudet att röka på allmän plats. Och som folkhälsosamordnare så vill jag ju särskilt understryka att den nya lagen syftar till att begränsa de hälsorisker och olägenheter som är förbundna med bruk av tobak och andra sådana produkter utav örtkaraktär. Och också syftar till att den exponering som de som inte vill exponeras för det, att man slipper att få rök och annat tobaksutsläpp på sig. Så det här är ju en väldigt viktig folkhälsofråga. Den här lagstiftningen kommer även att skärpa andra typer som till exempel reklam. Det kommer också att bli så för dem som vill sälja tobak att man kommer att tvingas att söka tillstånd för det. Och den lagen träder i kraft den 31 oktober. Men just det här med rökförbudet, det träder redan i kraft nu den 1 juli. Så att det är väldigt viktigt att ni alla som röker kommer ihåg det. Och jag kan glädjas åt er som inte vill ha rök och fimpar och annat som skräpar ner. Att ni ska få en glad och fin sommar som också är rökfri. Tack för att du tog tid att titta på Tore TV denna vecka. Det här kan du alltid se på YouTube Tore TV eller Facebook Tore TV eller min hemsida toretv.se. Och det här programmet det kommer rulla veckorna 27, 28, 29, 30, 31. Så jag är tillbaka den 5 augusti med ett nytt program. Och jag vill önska er en riktigt mysig och skön och varm sommar. Så syns vi igen den 5 augusti. Ni ska ha det så bra. Tack ska ni ha. Hej då.